Ja, vad var nu detta månne för tongångar? Jag ska hjälpa er lite grann på traven. Om jag säger att det är den mest vanliga religiösa glosa. Glosa är detsamma som ord. Om jag säger att det börjar på A, det måste alltså vara någon. Det är väl adventkyrkan. Alldeles precis. Vet du månne kompositörens namn också? Du ska vara välkommen att lyssna till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan, hälsoprogrammet. Välkommen! Vi skickade iväg vår reporter. Idag så tog vi motorcykeln. Ja, hon skulle träffa doktor Kenneth Sandström och de ska tala lite grann om kolesterol och fett idag och bland annat stress. Så du kommer att få höra många nyttiga saker ifrån Radio Adventkyrkan. Och till dig som lyssnar på det här programmet för första gången ska jag säga att det är bra om du har papper och penna, för att i slutet på det här programmet så kommer du att få ett vegetariskt matrecept. Och du lyssnar alltså till Radio Adventkyrkan. Kan rökning påverka kolesterolet också? Nej, det påverkar inte kolesterolet, men däremot så det kolesterol som finns ställer sannolikt till med större skada. Just genom att man börjar ana att rökningen får blodkärlen att gapa, eller att de inte kan stänga munnen och är tvungna att svälja mera av det fett som finns i blodet. Och det här är en förenklad bild av vad som händer förstås. Men rökningen gör att kärlen blir känsligare för det fett som existerar och som finns i blodet. Rökningen har ju en sammandragande effekt också på blodkärlen. Om man då har mycket fett i blodkärlen eller är mycket förkalkningar, kan det innebära en fara för kroppen? Ja, är man sjuk så kan man känna av det här. Vanliga människor känner sällan skillnaden mer än när det är kallt ute, att man blir mer frusen och så. Men är man sjuk så kan man vara så känslig att man reagerar på det här. Vilket sätt? Ja, att man lättare får kärlkramp. Eller känner att orken inte räcker till som vanligt om man röker. Men de flesta får inte det här straffet direkt, utan det kommer långt senare. Finns det ytterligare faktorer som man kan påverka det här med hjärt-kärlsjukdomar? Ja, blodtrycket är ju en intressant sak och vi nämnde ju det innan. Man undrar lite grann hur blodtrycket kan påverka risken för hjärtat, men det är möjligt så att ett högt tryck gör att man lättare pressar in fettämnen i blodkärlsväggen. Om då blodkärlens celler äter upp det här fettet så har de ju nytta av fettet och kan använda det. Men det där kolesterolet blir ofta kvar i kärlväggen och då har de svårt att göra sig kvitt det, så det blir över, blir liggandes där. Ja, för att förstå och komma in i de här frågorna, så skulle jag rekommendera dig som lyssnar på det här programmet att lyssna regelbundet till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Människokroppen, den består ju av många olika saker. Kan du nämna huvudingredienserna, om man säger så? Ja, det du ser på när du tittar på en människa, det är oftast protein. Huden och håret och allting.
som är synligt, naglarna, det är ju protein. Det som ligger där under är oftast fett då i huden. Och det är det vi tar som valkar runt midjan och så. Och sen har vi olika små lager med kolhydrater och väldigt mycket vatten. Kolhydrater har vi en aning av i muskler och i levern, och det räcker ungefär halva Vasaloppet och sen tar de slut. Det är ett litet energiförråd. Men det mesta är alltså protein och fett. Energin, hur länge räcker den? Du pratar om ett Vasalopp här, men om man skulle räkna i dagar som man lever på ett vanligt sätt? Ja, om man inte har så bråttom som man har när man åker Vasaloppet, då kan man elda fett. Och fettet då, det räcker bra mycket längre. Det varierar på hur mycket reservnäring man har lagt på sig. Men många människor klarar sig ju en månad och lite till utan mat. Utan att ta allvarlig skada av det. Det är ju en belastning för kroppen att elda med fett. Man får ut en massa ketoner och en del blir lite påverkade av det här. Vissa acetonliknande ämnen. Är inte det lite märkligt att i stora delar av världen så är alltså fetma då en... Det har alltså ett överlevnadsvärde, medan det i västvärlden då är en orsak till sjukdom och till och med död. Ja, och man kan ju då undra varför den här skillnaden finns mellan olika länder. Vi får ju ofta förklarat för oss att de som är feta, de har ett problem. De äter för mycket mat. Det sägs det officiellt i alla sammanhang. De är födda med för stor aptit. Och det där har jag aldrig riktigt kunnat förstå. För att hur jag än bär mig åt, så när jag är hungrig så är jag hungrig. Och när jag är mätt så är jag mätt. Och jag har haft väldigt svårt att liksom tala om för mig själv att jag inte är hungrig när jag är det. Man orkar lura sig själv i en vecka eller två, men sen så blir man inte riktigt nöjd med den bantningsmetoden. Och därför tror jag att 90% av all bantning misslyckas, för man försöker lura sina hungerkänslor på ett eller annat sätt. En sak är helt klar. Det här är Radio Adventkyrkan. Kan du definiera begreppet fetma? Det finns en väldans massa definitioner, men de flesta som har en fetma brukar vara överens med mig om att de har det. Men ibland hittar man folk som jag kallar för lönnfeta, och de kan bli förvånade och till och med förnärmade. Jag själv blev närmast förnärmad när jag första gången fick veta att jag var lönnfet. Och det var en liten sjukgymnast som hade vägt mig i en våg under vatten och förklarade det här. Men jag fick ju bita i sura äpplet och se glad ut den gången. Men det gjorde att jag var tvungen att studera ämnet lite närmare. Det finns alltså flera olika metoder att försöka räkna ut hur mycket fett det finns i kroppen. Vågen talar ju egentligen bara om vad vi väger och vad som finns i de där kilorna. Det kan vara då muskler, eller det kan vara fett eller en kraftig benstomme. Och det där kan vara lite knivigt att få fram vad det handlar om. Det finns ju olika tabeller som visar hur mycket man ska väga och sådär. Mm. Det är bara det att det är väldigt få personer som stämmer med tabellen. När man säger högst var femte person stämmer med tabellen. Det beror på att folk är så olika i vårt samhälle. En del människor är riktiga latmaskar. De tar sig från och till spårvagnen eller bussen och tuggar tuggum och gör inte så mycket mer. Medan andra är riktiga kroppsbyggare då. De kan väga över 100 kilo och inte ha något fett i kroppen alls. Så de här tabellerna passar inte alls in på såna här ovanliga människor. Men hur i all sin dag ska man då veta vad man ska väga?
Ja, och för min del tycker att den enklaste och mest användbara metoden, det är att man tar en speciell sorts klämma då som man mäter hudveckens tjocklek med på olika ställen i kroppen. Nu har man också använt sig av ett måttband och försökt jämföra midjemåttet med höftmåttet. Och det är så att magen får inte vara större än vad höften är. Och det är kanske någonting som passar allra bäst för hemmabruk. Att titta på måttbandet, för det är just de fettceller som sitter i magen som påverkar kroppens hormonbalans via levern på ett eller annat vis och via bukspottkörteln. Så det har väldigt mycket att göra med risken för hjärtsjukdom och sockersjuka och blodtryck och så, hur mycket fett man har just på själva magen och under skulderbladen. Och i många undersökningar har man inte funnit något samband mellan fetma och risken för hjärtinfarkt. Så, men nu har det börjat ramla fram i stora prestigefyllda undersökningar som Framingham och Hawaii hjärtstudien. Och då är det just när man har tittat på den här centrala fetman runt buk och under skulderbladet. Va, på vilket sätt skulle det vara det som avgör? Ja, man tror att det påverkar hormoner då som insulin, könshormoner, adrenalin. Och hela sammanhanget har vi inte fullt klart för oss, men man har sett skillnader i hormonnivåer. Känsligheten för det insulin vi har, hur man, kroppen kan ta hand om det. Och så finns det ju de som drabbas av hjärtinfarkt utan att de inte har någon påvisad övervikt. Jo, och det är ju så att det är ju inget direkt samband mellan det fett vi har runt midjan och det fett som finns inne i blodkärlen, för där kan andra faktorer spela in. Man kanske äter en kost som kan vara väldigt fel, men äter så små portioner att man inte blir fet, men man kan alltså få en fettning av blodkärlen. Därför ska man inte bara stirra på att banta vikten, utan tänka på om man kan banta blodkärlen. Och det är möjligt också då? Det är möjligt, ja. Och det gör man då genom att äta en mager kost. Därför ska man passa sig för många av de här bantningsmetoderna som går ut på att man ska äta mycket protein och kolesterol och fett för att gå ner i vikt. För att det pratas då om minuskalorier, och då försöker man lura kroppen och tro att den är sjuk. Och det tycker jag är bakvänt. Man ska alltså inte simulera ett diabeteskoma för att tro att man ska bli frisk av det. Man kör kroppens maskineri baklänges, för det viktigaste av alla näringsämnen, det är just kolhydrater. Och kolhydratmetoden går ut på att man inte ska äta kolhydrater. Och jag vill påstå att den enda vettiga bantningsmetoden är att man äter mycket kolhydrater. Och det hittar man i vilka maträtter? Stärkelse tycker jag är den bästa formen av kolhydrater. Det är potatis och det är ris, det är majs, och det är kanske hirs, bovete om man tycker om så exotisk mat. Spaghetti är bra mat. Du lyssnar till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Thank you.
många människor och kanske kvinnor i synnerhet och unga tjejer, de håller på och bantar och bantar och bantar. Ja, särskilt när det gäller unga tjejer så handlar det ju ofta om att hormonerna har börjat sätta en del fläsk just på rumpan. Och då blir ju de flickorna förskräckta över detta. Men det har ju visat sig att det är alltså nyttigare. Om man har två personer, det en har mycket just på stussen, så är det alltså mindre risk för sjukdom om man har fetter. Det är alltså bara positivt. Så att man ska inte vara förskräckt, utan man får acceptera det här som någonting normalt. De flesta flickor som försöker banta i den åldern är alltså väldigt normala och välskapta. Men man har inte förstått det här sambandet. Så att de upplever sig tjockare än vad de egentligen är och än vad omvärlden upplever dem som. Precis. Och därför kan de gärna ta fram måttbandet och göra det här måttet strax ovanför naveln och jämföra med ett mått just vid höfterna. Så märker de att om det är mer vid höfterna så kan man lugna sig. Och vara glad över det. Vad säger du som läkare om det här bantandet? Det är ju bantningsrecept i alla veckotidningar. Ja, bantning börjar bli det värsta jag vet. Jag är väldigt trött på det. Ändå har jag hjälpt patienter att kontrollera sin vikt i väldigt massa år. Men bantning är då ofta någonting man gör för att bli belönad med en baddräkt eller en viss klädesplagg. Att man snabbt ska tappa kilo. Och det jag har kunnat mäta mig till är att de flesta blir inte alls magra av att banta, utan de blir fetare även om de tappar i vikt. Vad beror det på? Det beror på att kroppen gillar egentligen inte att elda upp det fett man har lagt runt magen en gång. Det vill den spara på. Så den offrar hellre lite muskler. Och eftersom de flesta bantare hellre äter lite konstiga recept en vecka än ute och rör på sig och motionerar, så offrar de sina muskler. Och jag har mätt att en del blir till och med fetare. Så du menar att det är inte fettet som försvinner, utan det är musklerna som försvinner? Vatten och muskler försvinner lättast. Och det försvinner väl en del fett, men det kan röra sig om ganska små mängder, några hekto, mest det har rört sig kilo på vågen. Så alltså några hekto fett, men kilo på vågen har försvunnit, och det beror på muskler och vätska? Ja, om man äter så här extremt lite mat som många bantningsrecept ger, då att man bara tuggar lite ananas eller något annat. Men om man kombinerar en sånt här bantningsrecept med ett lite hårdare träningsprogram? Ja, det finns väldigt dåligt med studier gjorda på vad som händer, och de jag har läst, då har man gått in med 1200 kalorier och hård fysisk träning som egentligen inte var så hård, utan det rörde sig om en halvtimmes promenad. På det här så tappade man fortfarande alldeles på tok för mycket muskler och för lite fett. Så antagligen så måste man motionera mera och också äta lite mer, upp över 1500 kalorier. Men det är inte så väl underbyggt i forskning det här. Vad som är en säker nivå. Själv har jag mätt folk som har lyckats bra i små studier, men det här är inte vetenskap. Men jag har sett enstaka exempel på folk som har lyckats bra med kaloriintag på 1800 kalorier. Alltså 300-400 lägre än vad de brukar ha. Och är gärna en timmes motion varje dag. Och då kan man banta förnuftigt och få behålla sina muskler. Vad skulle det här innebära då? Du nämnde siffror här. Det är väl långt ifrån alla som sitter och räknar sin mat i kalorier. Skulle du kunna ge något praktiskt exempel på hur man kan förändra sin kost? Ja, jag brukar faktiskt aldrig be folk att räkna kalorier heller. Det brukar jag inte göra, utan det här är vad jag har räknat tillsammans med dem. Men det är ju vissa sorters mat som vi egentligen inte behöver äta. Som till exempel? Ja, att dricka kalorier är onödigt för de flesta människor. Jag har sett de som haft problem med vikten som glatt dricker 1000 kalorier om dagen och undrar varför de har viktproblem. Vad är det de dricker då? Ja, det kan vara nyttiga saker som mjölk till och med, men går det i ett par liter om dagen så tycker man att det är för mycket av den varan. Och det kan vara onyttiga saker som läsk och öl, och det finns mycket. Vad säger de om juicer? Juicer är ju också kalorier, och
Juice, jag tycker att frukt är kolossalt nyttigt, men juice blir då en form av raffinerad mat där de lurar oss på 90% av fibrerna. Ingen människa skalar 2 kilo apelsiner och äter upp det på en dag, men 2 liter apelsinjuice slinker snabbt ner. Så att ät frukten som den är, det är både godare och nyttigare. Men det jag brukar tipsa om är alltså att man äter en kost som inte är raffinerad, och då plötsligt så försvinner det fasta fettet då, alltså margariner och smör och sånt, det behöver vi inte för hälsan. Utan det fettet vi behöver, det finns medskickat i maten i alla fall. Och på det där viset så kan man snabbt trimma bort så mycket kalorier man behöver ta bort från maten. Och så behöver man inte vara ett enda dugg mer hungrig för det. Och maten kan smaka precis lika gott om man lär sig laga mat på ett bra sätt. Finns det någon sorts mat man kan öka intaget av? Ja, de flesta människor är på tok för snåla med potatis, och de är för snåla med bröd, och de är för snåla med spaghetti och gröt och sådana saker som man tror att man blir tjock av. Det blir man inte. Den som sa det var alltså doktor Kenneth Sandström. Jag ska säga precis som det är. Jag råkar komma åt knappen på radion och så fick jag höra det här programmet. Något som jag aldrig har hört förut. Ja, det är bra. Det är jättebra. Precis som i början av programmet som jag utlovade ett vegetariskt matrecept, så ska det komma alldeles strax. Så om du hämtar papper och penna så ska du få ett recept på en paj. Här kommer nu receptet på blomkålspastej. Du ska ta 1 deciliter kvark eller queso, 6 deciliter gräddfil, 8 deciliter riven blomkål, 1/2 deciliter finhackad purjolök, 1/2 deciliter finhackade nötter, 1 tesked vitamkörning, 1 tesked. Istället för gelatin så kan vi använda agar-agar som går att köpa på hälsokostborden. Och så lite groddar till garnering. Du blandar samman alla ingredienserna. Och sedan lägger du blandningen i en vattensköljd form. Låt den stelna i kylskåpet och servera den och garnera med groddar. Jag läser receptet en gång till så hinner ni skriva ner det. 1 deciliter kvark eller queso. 6 deciliter gräddfil. 8 deciliter riven blomkål. 1/2 deciliter finhackad purjolök. 1/2 deciliter finhackade nötter. 1 tesked vitamkörning.
agar-agar och så lite grodda till garnering. Smaklig måltid! Du lyssnar till ett hälsoprogram från Radio Adventskyrkan. Vad passar bättre än att höra på en sång som heter Maria Magdalena, och det är Annika Skoglund som sjunger. Nu är den här melodin väldigt lång, nästan 5 minuter, men vi lyssnar så länge vi har sändningstid. Telefonnumret hit till Radio Adventskyrkan är 21 20 24 21 20 24. Hur ska jag kunna leva? Hur ska jag kunna leva? Vill du komma i kontakt med Radio Adventkyrkan så är telefonnumret 21 20 24. Och jag som säger det här heter Alpo Stålberg, och vi säger tack så mycket härifrån. Och min sal, jag...